köpa en ny till dig. Konstig saft. Du smakar inte som vanligt. Nalle-Maja! Hallå! Hon har inte försvunnit. Men hon har blivit väldigt, väldigt liten. Vi kanske redan har trampat på henne. Ute i skogen! Hjälp! Jag räddar dig! Ditåt! Ta en bulle. De är hembakta. Hembakt! Jag äter bara mat som är gjord i fabrik. Vårt hem. Och det är dags att ta i på skarpen.